Välkomna tillbaka till Aktiespararnas kvinnokväll här i Göteborg. Vi går vidare och vi ska nu träffa vdn för Ellen, som ni kanske har sett, inte vdn men produkterna ute på apoteken. Välkommen Jenny Fingal. Tack så mycket. Jag heter Jenny Fingal och jag är vd på intimhälsobolaget Ellen AB. Jag tillträdde som vd i februari i år, så jag har varit på bolaget i cirka 8 månader. Jag vet inte om ni känner till Ellen sen tidigare. Vi har funnits på marknaden sedan 2002. Jag tror att vi ska ha några händer här i alla fall som känner till Ellen. Intressant att se, därför att jag presenterade för Ellen på aktiedagen i Stockholm för några veckor sedan. Och då var det ett öppet evenemang. Och då var det 90% skulle jag säga var män. Det var väldigt få kvinnor på det här evenemanget. Och de kvinnor som var där kom till oss efteråt och frågade väldigt mycket om våra produkter. Så idag känns det extra roligt att få prata för er kvinnor. Därför att det är ni som är våra användare och slutkonsumenter av våra produkter. Det är inte bara det här att ni ska få underlag till att fatta ett investeringsbeslut för att köpa, behålla eller sälja aktier i ett bolag. Utan jag vill också öka intresset och kunskapen inom intimhälsa. Prata om våra produkter som ni kan hitta på apoteken redan imorgon om ni skulle vilja det. Mitt mål är också att jag ska presentera bolaget så att ni ska kunna ta ett investeringsbeslut efter den här presentationen. Ellen AB då är ett svenskt bioteknikbolag med fokus på intimhälsa. Bolaget bildades år 2000, så det är 18 år sedan. Vi har en unik kunskap inom probiotika och intimhälsan. Vi var först i världen och vi är fortfarande världsunika med att erbjuda kvinnor en tampong med probiotika. Har de inte probiotikaprodukterna så har de en hög andel naturliga eller ekologiska råvaror. Och då är de speciellt anpassade idag för kvinnliga då, intimområdet. Försäljningen sker både genom lokala distributörer men också i egen regi. Vi sköter Sverige och Tyskland själva idag. Sverige tog vi över i maj i år och Tyskland sedan 2016. Vi noterades sedan 2007 på First North och börsvärdet är idag cirka 50 miljoner kronor. 31% ägs av 8 personer, varav 3 av de personerna representeras i vår styrelse idag. Erik Penser Bank är Certified Advisor. Vi är sex heltidsanställda på bolaget idag, varav 90% är kvinnor. Och så har vi en man som har börjat som blir vår internationella key account och ska ta då exporten för våra produkter. Affärsidén har förändrats lite med tiden och det här är enligt vår nya affärsplan som vi har satt. Och det är att vi ska leverera premium livskvalitet inom intimhälsa. Vi ska erbjuda innovativa, unika, naturliga och miljövänliga premiumprodukter. De ska bygga på vetenskap och beprövad användning och därigenom ska vi skapa välbefinnande och god intimhälsa för män och kvinnor. Vi ska vara den mest efterfrågade leverantören på intimvårdsmarknaden. Vår vision är att vi ska vara marknadsledande inom intim och underliv. Intimvårdsmarknaden, den växer och efterfrågas både bland män och kvinnor. Trenden att måna om sin intimhälsa den fortsätter växa och den växer med cirka 10-20% per år i Europa. Och det här är ett resultat av vårt levnadssätt. Det är intimrakning, det är tajta kläder, byte av sexpartner i alla åldrar, antibiotikabehandling av underlivsbesvär. Vi lever ett stressat liv och det duschas väldigt, väldigt ofta. Dagens män och kvinnor accepterar inte att ha samma utsträckning som tidigare, klåda, illa lukt, dålig lukt i underlivet eller irritation. Och man söker hela tiden efter efter bra lösningar för de här besvären. Det efterfrågas av män och kvinnor i alla åldrar.
Och det är viktigt, intimhälsan, både bland män och kvinnor. Och det används produkter idag på regelbunden basis. Vi gjorde en insiktsstudie under förra året och där ser vi att Ellen, som varumärke våra produkter, har en låg kännedom. Men vi får väldigt höga betyg bland de som är bekanta med varumärket och har provat våra produkter. Vi ser att det finns en stor potential för Ellen att växa och ta marknadsandelar. Vår produktportfölj som ni ser här, som jag kommer in på lite mer senare, de är framtagna då för det känsliga intimområdet och lindring av besvär i underlivet. Våra tamponger, den probiotiska tampongen och den probiotiska intimkrämen, de innehåller då probiotika för att hålla en god bakterieflora. Och det är grunden då till ett friskt underliv. Var fjärde kvinna har ibland återkommande underlivsbesvär som klåda, irritation och flytningar. Många kvinnor besväras av torra och sköra slemhinnor och problemen ökar med stigande ålder. Även om man kommer in i klimakteriet och över klimakteriet också. Och mjölksyrabakterier, de balanserar syrighetsgraden i slidan till ett pH-värde där de flesta andra bakteriearter inte trivs. Och det är då grunden till ett friskt underliv. Laktobaciller, det har både män och kvinnor i mage, tarm och i munnen. Men det som skiljer oss åt är att vi kvinnor även har det i underlivet. Upptäckten av bakteriestammarna, det blev då starten till Ellen. Och det var i början av 90-talet. Då identifierade man probiotiska bakteriestammar som finns naturligt i ett frisk kvinnas underliv. Och av det gjorde man då en probiotisk gel för behandling av vaginal obalans. Som sen blev startskottet då till vår probiotiska tampong som lanserades 2002. Kärnan i den här Lacto-Naturell består av tre bakteriestammar. Och vi har fortfarande patentet på två av dessa tre. De här stammarna finns normalt i kvinnors vagina. Och så har man då isolerat dem från friska kvinnors vaginalflora och genetiskt stabila. De här finns då i vår tampong och intimkräm. Tampongen är ett bra skydd och ger bättre hälsa. Du får två i en. Du får både ett menstruationsskydd och probiotikan som är både förebyggande och återställande. Det jag får som fråga ganska ofta är att ja, men en tampong kan du hitta idag på apoteket för 20 öre upp till 5 kronor. Er tampong har ni ett genomsnitt på 9 kronor per tampong. Ja, men det är en dubbelverkande. Vi har två i en. För använder du något annat typ av menstruationsskydd och du har problem med din bakterieflora eller flytningar eller svampinfektion så måste du ändå tillföra ett komplement, ett annat typ av läkemedel. Men använder du vår probiotiska tampong så är det både förebyggande och återställande. Produktportföljen idag består av 6 produkter. Ända fram till 2013 så var det bara den probiotiska tampongen. Men sen insåg man att man var tvungen att utöka sortimentet och det var då man lanserade bland annat den här probiotiska intimkrämen. Och den har samma blandning som vi har i tampongerna. Så att det här är ju för alla åldrar. Har man inte menstruation eller den månaden när man den tiden av månaden när man inte har menstruation och sen finns det de som inte har mens längre. Då kan man använda vår probiotiska kräm istället. Därefter har vi kopplat på ytterligare med produkter. Vi har en deo och en foam som innehåller salvia och officinalisolja som ska vara antiinflammatoriskt och antibakteriellt och motverka dålig lukt. Mjölksyra för att behålla då lågt pH-värde i underlivet. Vi har en pH-kontroll som är ett enkelt självtest för att kontrollera sitt pH vaginalt. Och ser man då att man har ett för högt pH, då kan man själv göra en självmedicinering med vår probiotiska tampong eller krämen. Sen har vi en sporttampong. Det är som en hydrofobisk barriär, så att när du stoppar in den så blir det som ett lock på slutet. Och det gör då att oönskade bakterier inte kommer in när du badar och simmar. Många av mina vänner som är gravida till exempel, de har använt, tycker om den där aquablocken att använda i badhus och även utomhus när de badar. Vem är då våran kund? Vad vill vi att de ska utmärka sig som? De ska vara måna om sin intimhälsa. Det är från tidig tonår
till kvinnor och män 80 plus som är intresserade av hälsa och välmående. Och de anser att intimhälsan är mycket viktig för sitt välbefinnande. De accepterar inte klåda, irritation och dålig lukt eftersom det begränsar deras vardag och samliv och söker ett alternativ som har bevisad effekt. Man gör sin research, man söker alternativ och är beredd att betala lite mer för någonting som verkligen fungerar. Det är kvinnor och män som tycker det är extra viktigt att ha bra intimvårdsprodukter nära till hands i alla situationer. Det är bad, dusch, läkarbesök, det är dejter, offentliga toaletter, resor efter träningar med mera. Vi vill att våra kunder ska ta hand om sig själva och att deras intimhälsa är viktigt och att det ska göras på bästa sätt. Här ser ni försäljningen 7 år tillbaka i tiden och den är inte så jätterolig att titta på. Vi har en genomsnittlig omsättning på 18,5 miljoner kronor ungefär. Och det sista året 2017 då, som blev ett ekonomiskt förlorat år, så hade vi stora problem i Tyskland, en marknad som vi hade tagit över själva. Vi hade väldigt små marknadsföringsinsatser, både lokalt i Tyskland då, och även till våra andra distributörer. Vi hade en sviktande försäljning i vår allra största marknad, Frankrike. Vi såg att e-försäljningen i Sverige ökade, men det var från så väldigt små volymer. Men trenden var i alla fall positivt. Så 2017 stängdes. Första halvåret 2018. Så här ser det ut då, lite mer positivt. Första halvåret, den negativa försäljningstrenden bröts. Vi hade en omsättning under första halvåret som var 30% ökning jämfört med samma tidsperiod förra året. Vi hade en bruttomarginal på 52%. En av anledningarna till det var att vi tog över Sverige i början av maj samt att vi gjorde också en valutaomräkning. Försäljning per marknad då, om vi tittar 2017 mot 2018. Det är fortfarande Frankrike, Tyskland och Norden som är vår största marknad. Och de står för 83% av vår totala omsättning. Tittar vi på produkt under det första halvåret så är det den probiotiska tampongen som står för vår största omsättning på över 80%. Vad har vi då gjort de första 8 månaderna? Jag tillträdde som vd. Vi fick en ny CFO på plats där man tidigare hade haft en konsultlösning. Så nu var vi båda två på plats och kunde sätta igång med att göra vår nulägesanalys av bolaget. Vi har ett samarbetsavtal som har undertecknats och förlängt med vårt asiatiska dotterbolag LN Asia med Human Well Healthcare Group i Kina där vi ska ha ett resultat innan året är slut. Vi har också tecknat avtal med Medica Anatomi om en ny produkt för lansering och den lanseringen kommer att ske i slutet av det här året. Vi tog över försäljning och distribution första maj på svenska marknaden. Vi har också skrivit ett avtal med dragstorkedjan Rossmann där vi gjorde en utökad distribution av vår intimkräm. Mer då? När jag kom in får man göra en ganska så snabb nulägesanalys när du kommer in i ett bolag som har såna röda siffror, eller svarta siffror ska vi säga. Och sätta din egen affärsplan med det teamet och sen riktningen vad vi ska göra de närmaste 3-4 åren. Och det är man tvungen att göra ganska så snabbt i ett sånt här bolag. Och den sattes och den godkändes av den sittande styrelsen då. Vi håller på att göra en designförändring utav våra produkter. Det kommer in ett nytt varumärke och den här nya produkten då lanseras under november. I samband med den lanseringen så gör vi om hela vår varumärkesplattform och den digitala satsningen. Vi har 2 hemsidor idag, en corporate-sida och en ellen.se som tidigare har varit en webbshop och den har vi stängt ner. Så det är egentligen bara en produktinformationssida idag. Det här är 2 hemsidor som är 8-10 år gamla. Vi har en Instagram, vi har en Facebook och LinkedIn som eftersläpar och det finns ingen aktuell information. Så att där gör vi om alltihopa och tittar på det här med bloggare, influencers och hela den delen. Och den satsningen kommer att ge en betydande resultat under början av nästa år.
Vi har också förstärkt bolagets resurser när det gäller personalen då. Vi har tagit in försäljning och marknad och QR och produktutvecklingen. För det är det som också ligger i planen, att vi ska lansera flera produkter de närmaste åren. Frankrike, som är vår största distributör, de har också bestämt sig för att lansera vår probiotiska intimkräm. Den första ordern skeppas ut nu här i maj. Och det är en väldigt stor order jämfört med andra distributörer. Vi har rapporterat halvårsrapporten, som jag sa innan, visade ökad omsättning på 30% och en minskad förlust med 44% jämfört med förra året. Styrelsen beslutade också att genomföra en nyemission på 19,6 miljoner. Samtidigt så informerade vi också om en extra bolagsstämma. Det var för att göra en styrelseförändring som genomfördes 17 september. Vi har precis stängt företrädesemissionen. Vi önskade att få in 19,6 miljoner och vi stängde företrädesemissionen till 83,1%. Och då ska man tillägga att bolaget gjorde en emission också förra året på cirka 16 miljoner. Så det är två stora emissioner åren efter varandra. Så att jag är nöjd med det beloppet som vi har fått in. Det är 16,3 miljoner. Och det är det som ska då räcka de närmsta två åren tills bolaget då ska leverera ett positivare resultat. Den här företrädesemissionen säkerställer att vi ska finansiera då fortsatt investering. Och det är tre viktiga områden. Det är produktutveckling, vi ska bearbeta nya marknader och sen marknadsbearbetning på befintliga marknader där vi är idag. Vi gjorde en styrelseförändring då 17 september. Idag så är det två stycken som representerar våra största aktieägare. Och sen har vi en ny styrelseledamot och det är Cecilia Wolf som också representerar lite grann en av storägarna. Och sen har vi en ny styrelseordförande, Jens Engström, som idag är landschef för Orkla Care Sverige. Och han har stor erfarenhet av snabbrörliga konsumentvaror och försäljning inom dagligvaruhandeln. Cecilia, hon har jobbat med digital marknadsföring de senaste 12 åren. Så det blir också ytterligare en kompetensområde in i styrelsen. Ingrid Atteryd, som hade varit i bolaget i 9 år, avgick därmed vid den bolagsstämman. Frågeställningar då, när man tar ett sånt här vd-uppdrag. Med den historiken på ett sånt här bolag så frågar sig alla, vad är utmaningen med ett sånt här vd-uppdrag? Och vad har du för erfarenhet och så vidare? Den största utmaningen är att man ska uppnå då en omsättning som leder till lönsamhet, vilket ingen har lyckats med sedan 2000 och det är noterat på Nasdaq First North sedan 2007. Men självklart ställer man sig frågan, vad skiljer min insats och strategiska riktning jämfört med tidigare vd? Hur ska en affärsplan se ut samt mitt ledarskap för att bolaget ska kunna uppnå organisk tillväxt och i framtiden då vara ett lönsamt bolag? Det är ett omfattande förändringsarbete som man ska göra på väldigt, väldigt kort tid. Därför att det finns otroligt många trogna aktieägare som väntar på avkastning på ett sånt här bolag. Och jag brukar alltid säga, jag är ingen trollkar, men jag har ett erfarenhet när det gäller förändringsarbete i mindre bolag. Och jag har ett jäkla driv och är väldigt orädd i förändringsarbeten som man måste göra i såna här bolag. En liten rolig historia är att under min uppväxt så hade vi vårt garage fullt med Oveflör, tamponger, Libresbindor, blöjor och torker. Därför att min pappa jobbade över 20 år på Mölnlycke med olika positioner inom sälj. Jag tyckte att det var ganska pinsamt i tidigt tonår att säga att min pappa jobbade med mensskydd. Och nu då, 25 år senare, så står jag här och jobbar för ett bolag där en probiotisk tampong står för 80% av den totala omsättningen. Sen när jag tackade ja till uppdraget så blev familjecirkeln sluten och min pappa visade sitt stöd genom att köpa aktier redan under hösten 2017. Varför ska man då investera i Ellen AB? Det händer inget. Så, nu.
Vi erbjuder en investering i ett bolag under förändring på en tillväxtmarknad. En marknad som växer och där intimhälsoprodukter efterfrågas. Vi har en strategisk riktning och affärsplan som styrelsen stöttar och tror på. Vi har tydligt fokus på Sverige, Tyskland, Frankrike som står för 80% av omsättningen. Men det gör vi ökade marknadsinvesteringar, produktutveckling som ska på sikt leda till ökad omsättning och bruttomarginal. Vi ska också utvärdera nya distributörer för att utveckla ett samarbete och det håller vi på med just nu. Vi ska erbjuda ett bredare och attraktivare sortiment, identifiera och lansera nya produkter. Vi gör den här digitala satsningen som kommer bli en väldigt stor förändring för vårt bolag. Vi håller på att arbeta fram rätt affärsmodell och lanseringsplan som är anpassad för den amerikanska marknaden. Därför att 4 av våra produkter blev godkända av FDA under sommaren i det kosmetiska regelverket. Den vill inte alls med mig idag. Så. Det var det jag hade om Ellen. Vi ska leverera premium livskvalitet inom intimhälsa. Tusen tack. Tack. Jag börjar med en fråga. Fler produkter. Ja, det har ju aktiemarknaden eller... Och framförallt er styrelse har pratat om att vi behöver få ut fler produkter sedan 2015, tror jag. Du nämnde det lite kort, ja, vi kommer få fler produkter. Kan du utveckla lite grann? Vad blir det för typ av produkter och när? Först blir det inom cleansing-sortimentet, så att vi hakar på det här spåret lite grann. Varför vi har väntat med den lanseringen, det beror på att vi gör om hela den digitala plattformen. Så att vi gör allting tillsammans. Vi hade en produkt redan klar för lansering tidigare. Men vi bestämde att nu gör vi den transformeringen. Både att vi ändrar varumärke på dem ihop med den nya produkten. Så att allting lanseras i ett och samma paket. Mm. Vi har någon i publiken som har ställt en fråga med... som känns väldigt aktuell med tanke på hållbarhetsfrågor. Menskopp pratas det ganska mycket om, som till skillnad från tamponger är det är mer miljövänligt. Och frågan från en i publiken här, där kan ni lansera en probiotisk menskopp? Vi har faktiskt diskuterat det. Mm. Är det möjligt? Ja, både och, därför att vår probiotiska blandning får inte komma i kontakt med vatten på något sätt. Och vi har tittat på flera lösningar. Man sköljer av den så? Ja, man har även tittat på till exempel använda probiotiska blandningen på kondom. Har man tittat på också. Mm. Så att, det har funnits en hel del utvecklingsprojekt sedan tidigare. Oh, spännande. Den här digitala satsningen som du pratar om, att ni ska väcka liv i era plattformar på sociala medier och så vidare. Då nämnde du att vi kommer att se betydande resultat under nästa år. Vad blir det för resultat då? Vi kommer att likes på Facebook eller blir det ökad omsättning? Vad tror du? Vi kommer att lansera en helt ny hemsida, så att de två vi har nu blir en. Den här kommer att bli väldigt konsumentinriktad, väldigt mycket information om våra produkter. Men den ska också samköras ihop med vår Instagram och med Facebook, sen med våra kunder som driver trafiken till försäljningen. Mm. Det hände ju väldigt mycket roligt för Ellen i våras. Dels att du kom då. Men sen så hade ni också faktiskt lite ovanligt för Ellen ett börsrally när ni tecknade avtal med kinesiska distributören Human Well, heter det, va? Ja. Hur går samarbetet? Vi hade ett avtal som sträckte sig ett halvår som vi var tvungna att förlänga i mitten av sommaren. Och då väntar vi på ett resultat innan året är slut. Det är för att man gör ett marknadstest med våra produkter. Det första avtalet sa att man skulle köpa allting på bulk och sen skulle man packa om det och sälja det under private label. Det som kom fram under marknadstestet det var att flera av de här kinesiska distributörerna som visade då ett intresse ville även börja titta på en färdig på vår egen Ellen och sälja den under Ellen-namnet och så som den ser ut idag. Mm. Men det
Det rullar på så att säga ändå. Ja, det... resultatet ska vara innan årsskiftet. Mm. Jag fick en till fråga här lite på samma tema. Tack för den. Eller på produktutvecklingstemat. Då frågan, funderar ni på mensskydd i form av bindor till kvinnor som inte kan använda tamponger på grund av religiösa skäl eller på grund av könsstympning eller unga tjejer vill inte bland inte använda tamponger. Det finns ju flera olika anledningar. Nu kan jag inte gå in på forskningsprojekt som vi kanske har idag. Nej, du kan säga det du kan säga. Men det är absolut en intressant marknad. Och vi har ju även, det här kallas för digital tampong. Vi har ju även våra applikatortamponger som säljs i Spanien och Frankrike. Just det. Så där det finns en kultur där man inte får då ta sig under livet när man ska använda tampong. Mm. Du tog upp 2017 här, det kan du göra för det har du inte så mycket med att göra. Du kan verkligen se framåt på det här, men har du ändå, det var ett jobbigt år för Ellen och det ser något bättre ut nu. Men vad finns det för lärdomar? Vad kommer ni göra annorlunda? Vi gör väldigt mycket annorlunda. Men det kan du sammanfatta lite. Ja, vi satt en affärsplan som ser väldigt annorlunda ut mot vad man har gjort tidigare i år. Mm. En ganska så aggressiv affärsplan som vi ska göra då. En ganska så snabb förändringsarbete. Och som jag säger, ett snabbt turnaround. Mm. Sen jobbar vi hårt. Vi är ju bara 5-6 personer idag. Mm. Det är ju något av en utmaning att både du och Jens är nya på posten. Både en ny ordförande och en ganska ny vd. Hur hanterar ni den situationen? Jag tycker att det går väldigt bra. Jag har träffat Jens för flera tillfällen och ska även träffa honom den här veckan. Det går väldigt bra. Han kommer in med en helt annan typ av kunskap som vi inte har haft i bolaget tidigare. Nämligen. Snabbrörliga konsumentvaror. Mm. Och apropå konsumenterna. Jag kan inte minnas att jag har hört det, men ni kanske har pratat om det tidigare. Vad tycker kunderna? Vet ni det? Kunderna tycker att produkterna är helt fantastiska, de som har provat och använt dem. Men när jag sa att jag skulle börja på Ellen så är det någon som säger ja, jag kommer ihåg när det fanns en röd eller vit liten förpackning, men det är säkert 10 år sedan. Ja, det är samma tampong. Det är bara det att vi har packat om den i den här lilla burken och det var vi tvungna att göra för många år sedan för att ha längre hållbarhetstid på våra produkter. Nu är den uppe i 24 månader i den typen av förpackning. I den förpackning man lanserade tampongerna i, då var det bara en hållbarhetstid på 12 månader. Mm. Och sen har man inte gjort så mycket marknadsföring på de övriga sortimentet. Så när man förklarar då vad den är till för, vår aquablock eller intimkräm och så vidare, så blir alla väldigt förvånade. Mm. Men har ni några kundundersökningar som ni har offentliggjort? Ja. Nej, inte offentliggjort. Okay. Utan däremot gjorde vi en ganska stor insiktsstudie förra året som ligger till grund för vårt nya varumärke. Mm. Okay. Bra, för mig med det. Sen undrar jag, det här är ett problem tror jag. Och jag har också sett de här siffror, eller inte siffror, men jag har sett att det är en trend att med rakning och som du var inne på, man byter sexpartner och så vidare. Så att det är ett ökande problem. Det tror jag står utom tvivel. Men vad finns det för konkurrerande sätt att ta tag i det här problemet? Jag menar, det finns inte. Vad ser du som den största konkurrenten? Är det andra produkter? Eller är det husmorsknep? Eller vad är det? Nu gör jag lite reklam här då för en samarbetspartner. Men det finns en sluten grupp som på Facebook som heter FitLife. Och som vi har varit med och gjort lite samarbete med. Det är en fantastisk grupp som är startad av två unga tjejer. Mm. Som en gång i tiden hade väldigt mycket problem med sin intimhälsa. Och här ser man flödet på hur mycket problem. Bra kundkontakter antar jag för er. Ja, jag lägger inte några inlägg där, men däremot läser jag och följer. Mm. Ja, och ser vad för typ av problem dagens kvinnor har. Och hur de själva bemöter problemen, både positivt och negativt när de kommer till vården. Hur de bemöts där efter sin 10:e svampinfektion. Eller att de får tips från andra kvinnor i det här forumet med husmorsknep. Mm. Och ibland så nämns det någon gång Ellen. Mm. Och hur ska ni få öka medvetandet i den här gruppen och i överhuvudtaget bland... Genom att synas och finnas där våra konsumenter läser, googlar, tar information. Mm. Och då är den här ändrade digitala plattformen. Men kommer ni också att öka er marknadsföringsbudget? Ja, det har vi gjort. Mm.
Och det tar ganska mycket tid och pengar att bara lansera en ny hemsida som ska vara klar om några veckor här nu. Om vi inte har några fler frågor från publiken, då får jag säga stort tack och extra tack eftersom du var den sista bolagsveden som fick mål här. Och välkommen som ny vd också. Tack.